välkomna ska ni vara till en ny video här på kanalen. Så vi fortsätter bara pumpa ut videos. Som sagt, det nya målet för den här månaden är 10 000. Det är ett riktigt svårt mål, men vi kommer tillsammans lösa det här. Jag gör i alla fall mitt jobb, jag pumpar ut videos. Gör ert jobb nu, let's go. Idag ska vi i alla fall öppna några 81x2 paket. Vi ska öppna mitt 84 plus spelarval. Sen så kommer vi även avsluta med ett medelikonpaket. Det kommer bli en riktigt sjuk video som vanligt. Så glöm inte att prenumerera för så att ni inte missar ett enda av de här sjuka videoserna. Och så glöm inte heller att trycka på gilla-knappen. Okej, okay, let's go. Vi tar och hoppar in här då. Så vi har faktiskt tjuvstartat lite. Vi har tjuvstartat lite. Jag gjorde ett sånt här paket på jobbet bara för att se. Ja, men hur är de? Vi fick 2 duplicates. Så det vi kommer göra nu är att vi kommer bygga ungefär, säg 5-10 stycken kommer vi göra. Och se hur läget är med de här paketen. Det som det fina i det här är att jag kommer öppna en i taget kommer jag göra. För jag kommer få mycket duplicates. Men det kommer ni inte märka av i videon. Ni vet ju, lite redigeringsskill sådär. Så vad behöver man då? Man behöver alltså 6 sällsynta kort. Vi kan bara starta med här. Alla behöver då vara guld. Alla behöver vara guld. Så vi börjar med en fin liten Eriksen. Och sen har vi även här, vet ni vad vi gör? Vi kan faktiskt göra så här. Vi gör så här. Det här är ju inte, de är inte jättesvåra de här att göra. De kostar inte supermycket heller. Så vi drar in, vad blir det? 5 stycken sådana. 5 stycken sådana kort. Och sen drar vi in 6 av de här. Så då gör vi så här. Guardiol håller jag faktiskt lite på. Och varför gör jag det? Jo, det är för att jag tänker att i Icon Swap så är det ändå en helt okej spelare att ha som mittback. Sen kanske han inte håller. Han kanske inte håller nu i framtiden, men jag har i alla fall tänkt så. Nu ska vi se, vi ska lägga in Vasquez som är den sista spelaren i det här. Jag tänker att vi kanske gör 5, beroende på hur bra de är så kanske vi gör 5-10 stycken. Vi drar in Vasquez här, så ska vi även ta och göra mitt playpick. Här har vi då alltså det första paketet. Vi tar och lägger in den där, Pearson har vi. Vill du skicka in spelarna? Ja, men det vill jag så gärna. Där har vi alltså en 81x2, en dubbel uppgradering. Så vi går in i butiken och så tar vi och öppnar den här jäken. Vi tar och sparar bara spelarna. Här ska vi se, spelarna. Det är också, eller ja, 81, just det, det är 81. Och där, de där spelarna är sparade. Och här har vi det första 81 plus paketet. Är de bra de här? Ni kan väl ta och kommentera om ni har fått någonting bra i era. Hur många ni har gjort och sådär. Vi börjar i alla fall med en board. CM Mikael Merino. Det där är ju inte, det är ju inte en jättebra start. Men det är heller inte den sämsta. Vi får 2 stycken 83er. Det tar vi alla dagar i veckan. Alla jäkla dagar i veckan. Så där får vi faktiskt inga duplicates. Men vi gör så här. Vi syns när vi har en ny. Och titta där, helt plötsligt så har vi redan gjort en till. Vi tar och tittar vad vi får i det andra. Jag tror att vi bara gör 5 stycken sådana här. De känns väl, jag har sett några andra som har öppnat sådana här, ja, de känns inte jättebra. Gör de väl inte. Det är väl ändå, det är väl ändå decent liksom. Det är 6 sällsynta spelare, de kostar ungefär, vad läste jag? Kostar ungefär 6k att göra, 7k kanske. Och sen även budar man lite så blir de ju ännu billigare. Men vi ses i nästa paket. Tredje 81-paketet, ett litet nospaket. Ett litet nospaket, det brukar inte funka superbra med nospaket, men vi gör den här gången, vi får vår första walkout i de här paketen. 3 paket krävdes, så vi får en Andy Robertson. Mycket, mycket bra. Mycket, mycket bra. Ta en liten golf och sen bara. Kom igen då, vad har vi bakom Robertson? Vi har även en board bakom Robertson. Nu dock. Tack, vi hade Robban. Vi hade faktiskt Robban untradeable. Titta där, lite fina Kandrevas och grejer ligger här. Ni ser ju alltså, vi är så stackade när det gäller vad heter det? När det gäller fodder. Det är ju helt jäkla bizarrt. Vi ska göra så här. Vi lägger ut honom för 2,7. Jag vet inte exakt vad han kostar. Så tar vi och... Hade vi? Nej, det hade vi inte. Så vi låter han sälja. Och sen drar vi upp Robertson. Och så slänger vi in Witzel. I nytt paket. Havertz har sålt Robertson upp i transferlistan. Och här kommer till nospaket. Det gick ju riktigt, riktigt bra. Kom igen nu då. Snälla. Det gick inte lika bra den här gången. Vi gör så här, vi tar och gör en sista. Så går vi över till playpicket. Och så avslutar vi med en liten medelikon. Lego. Femte och troligtvis sista. Alltså en 81 gånger 2. De här känns inte. Ja, jag vet inte. Man behöver nog öppna många för att det ska bli liksom. För att man ska se hur bra de här är. Jag har dock fått en Robertson.
De är väl ändå, det är väl ändå decent. Nu ska vi se, du har några föremål att hantera också. De där grabbarna skulle vi ha lagt in. Nej, vi måste göra en till. Vi måste göra en till. Och oavsett om vi får några duplicates efter den här, det skiter vi i. Men vi gör i alla fall en till, så vi har två i rad. Där har vi den sjätte och sista. Vi har alltså två sparade nu som vi ska ta och öppna. Förhoppningsvis, kanske vi kan få någon mer liten fodder eller någon fodder med en board eller en walkout ifrån den här som vi kan lägga till i vårt medelkompaket. Medelkompaketet var väl ändå rätt så bra prissatt, kan jag tycka. Det kostar väl ungefär 350-400k att slutföra. Men jag tror faktiskt inte att vi kommer behöva köpa någon fodder, för som sagt, fodder är helt stäkat, så att klubben är ju helt enkelt bara redo att bara tummas. Titta där, köket får vi. Vi får köket, vi får även en portus och vi tar snabbsäljare. Kanske blir att vi använder honom till ett paket i ikonen, det tror jag dock inte. Han är nog lite för dålig rate, 81, inte värsta grejen. Vi avslutar dock med en board. Det är en brasse ifrån Juventus. Det är Mr. Arthur. Han har vi dock. Jag tror tyvärr att vi har honom. Men då kan vi också göra så här. Kolla här. Vi ska alltså göra ett playpick nu. Ett 84 playpick. Vi tar och använder honom. Skulle kunna snabbt sälja honom för 750. Men det gör vi inte. Utan vi går över och bygger det här playpicket. Det är alltså ett 84 playpick. Och vi får välja mellan tre stycken. Det känns också... bra value. Kostar ungefär 20k den här. Jag tittade lite innan bara vad alla priser var. Vi skulle faktiskt kunna lägga in, titta här, vi skulle kunna lägga in köket som vi fick. Vad heter han då? Köksu. Orkun Köksu. Där har vi en. 60 kemi och 83 i betyg. Så vi lägger in Arthur här också. Sen kan vi fortsätta med lite Serie A eller lite brassar. Vi kan välja lite som vi vill. Det jag kommer att göra dock, som sagt, det här säger jag varenda gång vi gör det här. Börja alltid med dina tradable-kort. Eller untradable. Börja alltid med en tradable-kort. På så sätt så kan du liksom... Ja, men när du väl får en duplicate så kan du byta. Och sen, ja, då kan jag snabbsälja liksom. Så att det är alltid nice. Men här har vi i alla fall. Ett 84 playpick. Ja, men vad vi älskar playpicks och allt som har med paket att göra. Playpicks dock. Det har en speciell plats här i hjärtan. Hjärtat. Vi har alltså tre spelare vi får välja mellan. 84 plus rating. Och köket, han kom ju till god användning direkt. Han bara sa hej och sen sa han hej då. Spelarval alltså. Så tar vi och sparar Arthur. Alltså allt blir ju helt jäkla klockrent nu. Vi tar det upp med det här nu. Jag tror att, vem var det där? Var det Boras? Han fick alltså en Messi i sina playbook. Vad vill vi ha då? Vi vill ju ha antingen bara bra fodder såklart. Eller, alltså Mbappé hade ju... Han har ju inte tackat nej till. Vi tar och tittar på vad vi får i vårt 84 playbook. Nej, men alltså, det är ju fodder, men det är ju inte det bästa fodder. Vi kunde ha fått 284, 384. Nu fick vi en 84, 85, 86. Det är väl ändå helt okej. Okay. Alltså, det kan vi väl inte klaga på ändå. Sist men inte minst då. Jo, vi har ett medelkompaket. Så det är två 85 rated lag och ett 86 och ett 87. Fyra trupper alltså. Vi tar och bygger de här. Och så kanske vi kör någon liten stats eller vi kör en liten roulette. Vi får se helt enkelt vad jag känner på. Känner för just då. Och så har vi äntligen byggt klart alla lag. Det är fjärde och sista laget som vi skickar in. Och här har vi då äntligen vårat mid-ikonpaket. Jag har väldigt längtat tills jag fick öppna det här. Ända sedan det kom ut. Så äntligen får vi öppnat. Snälla nu. Kan vi få en riktigt, riktigt bra ikon som vi har användning för. Alltså jag ska ta och visa här. Jag ska ta och visa vad jag har fått tidigare. Det här är alltså mina ikoner. Vänta, vi ska göra så här också. Vi ska göra så här. Det här är mina ikoner. Vi har fått Hero. Vi har fått Trezeguets mid, Larsson Baby och mid Sheer. Alltså, jag spyr. Det är traktorer, det är skördetröskar. Men vi vill ha en riktig, riktig X2000 nu. Vi har även fem paket som vi ska ta och öppna. Ni kan väl ta och kommentera också vad ni fick i era mid-ikonpaket. Ta och kommentera. Vi börjar i alla fall med en board. En dansk board. Vem är detta? Kier. Okej. Vi gör så här. Vi kommer köra en liten... Jag känner för en liten roulette. Vi kör en liten ikonroulette. Det är alltid kul. Det blir lite spännande. Vi sätter på lite spännande musik. Vi har en liten roulette. Vi går igenom länder höger vänster. Då får vi ta och se vad vi får i vårt medelikonpaket. Så nu är alltså paketet öppnat. Det här är alltså min femte ikon.
Kan den femte bli bättre? Nu ska vi se, vi går in på transferlistan. Vad händer nu? Vi går in på transferlistan, vi går över till liga. Vi går över till liga och vi går över till ikonligan. Och vi går över här till landet. Vi börjar alltså på en checken. Precis som alltid. Same procedure as last time. Yes, yes. Vi tar en checken. Det är ingen check och det är ingen. Det är ingen check från checken. Det är ingen Nedved heller. Vad tar vi sen då? Vi tar en ukrainare. Har vi Shevchenko? Snälla, inte Shevchenko. Bra, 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 bra. Vi går vidare. Vi går bort direkt ifrån... Eller vet det. Vi går direkt bort ifrån Ukraina. Och vi går på Ungern. Snälla, kan vi få en Puskas? Det hade varit riktigt, riktigt nice hade det varit. Vi tar och tittar. Har vi en från Ungern? Nej, det har vi inte. Det har vi inte. Alltså jag önskar ju nu att vi har en sån tur som vi hade med... vad heter Garincha förra året. Förra året, ni som inte vet, så fick vi en Garincha mid. Det var vår sambo som plockade en sån i ett playpick. Serbien då, Vidic, vill vi inte se här. Tack så jättemycket. Tack så jättemycket. Serbien har vi alltså. Senegal har vi väl ingen ifrån? Nej, det har vi inte. Utan det är bara Mané och Koulibalys framtida kort. Skotten har King Kenny. King Kenny är ändå bra. Det är en bra spelare att få. Det är klart vi inte har fått honom. Nej, men det är klart. Så vi skulle ha Sverige. Det hade varit lite komiskt om vi hade fått Larsson igen. Jag vill så jättegärna inte ha honom. Vi har inte fått Larsson. Då är vi klara på S va? Vi går över till P till R. Vad har vi där? Vi har en liten Portugal. Rumänien. Alltså Mid Hadji, det är inte det sämsta kortet. Det är dock inte någon jag vill ha. Alltså, ni förstår ju. Det har vi inte heller. Tackar. Alltså Yashin, det här brukar jag säga. Yashin är inte världens roligaste att få. Men det är ju typ den bästa målvakten på spelet med Van der Sar. Får man honom, ja men då har man en målvakt till alla sina lag framöver. Men det är ändå ingen man vill ha. Och där hade vi tur. Vi är klara på PTN. Vi går över till MO. Här har vi några riktigt dåliga länder va. Vi har Nordirland i en rush, den är dålig. Mexiko, här har vi två riktiga bottennapp alltså. Men nej. Vi får en Hugo Sanchez. Real Madrid dock. Vi har fått en Real Madrid-ikon. Oj. Tre star. Vad är det jag ser? Han har spelat Atletico Madrid. Han gick från Atletico Madrid till Real Madrid. Vilken råtta. Den har kört i Pumas varannat år också. Vad är det som händer? Alltså det är ju användbart, det är det. Det är ändå användbart. Han kostar, eller han... Tre star är ju dock det som drar ner det här kortet. Rakt ner i soptippen. Men resten av kortet ser ju faktiskt helt okej ut. Ska titta vad den här grabben går för också. Vi ska titta vad den här grabben går för. Det är alltså en mid Sanchez vi får i vårt femte ikonpaket på FIFA 22. Jag kan inte säga att jag är jätteglad. Det kan jag faktiskt inte göra. 89 rated. Vad går han för? Men fy fan. Så han går för 280. 260. Vi gör även så här och tittar. De där förbannade ikonrouletten. Man ska inte göra dem. Man ska öppna vanligt. Då får man bra grejer. Ja, han går för 280k. SPC:n kostar väl ungefär 350-400. Så vi gick ändå minus på det här. Det vart ingen nice pick. Eller vart... Nej, det vart inte så ett nice playerpick. 81-paketen var skit. Playerpicket var skit. Ikonpacket var skit. Men 10 000. Det kommer vi ta krossa ändå.